Hallå, nu är jag tillbaka med ännu en Let's Play då, på Ice Hockey. Och för er som kanske hade det spelet, vet ni vad ni har att vänta er när ni ser detta. Jag väljer självklart Sverige. Och jag skulle, eftersom inte detta spelet har någon sån här, kanske som nyare NHL-spelen, någon sån här attribut, liksom att de vissa lag är bättre, så väljer jag ändå Kanada. Speed, vi väljer 1, för jag tycker spelet går ändå fort. Och tid 7. Här brukar jag köra en stor kille, 2. Den korte egentligen, alltså den smal. Jag tycker egentligen att visst, de är snabba, men ja, lite för mycket. Lite onödigt ibland, faktiskt. Nu kör vi teckning här. Den stora killen kör teckning. Ser ut nästan som att de bråkar om vem som ska ta teckning. Åh, oh, i stolpen! Oh! Att stå i mål är jag sämst på detta spel. Slagskott. Ibland kommer inte skotten fram. Ja! Där kom första målet. 1-0 till Sverige i VM-finalen, säger vi. Ja, vi hade en bättre tekare, trodde vi. Kom igen. Nu, skott utifrån. Tjocka killen får skjuta. De stora har ju ett bättre skott också, det kan jag ju säga. Dock är de inte så snabba, spelarna, de stora spelarna. Däremot är de bra på att tacklas. Passningarna stör mig, det går knappt att passa på detta. Nu skjuter han. Kom igen då. Men vi ska slå Kanada. Än så länge ser det bra ut. Det jag inte förstår mig på, varför är Kanadas tröja gröna? Där, 2-0. Så snyggt mål. Peter Forsberg, säger vi att det var. Ska vi verkligen döpa spelarna också? Har vi någon stor spelare i Sverige? Peter Forsberg spelar inte nu längre. Henrik Zetterberg och Sedin. Åh! Oh, 3-0 så här. Bra, har nog aldrig gått för mig egentligen när jag spelar detta. Det är nog för att jag sitter med en gamepad i hand. Igår när jag spelade detta så körde jag tangentbordet och det är inte lika bra. Han höll på att bli ännu ett mål. Åh nej. Kom igen nu. Pucken går fram och tillbaka. Kolla vilka räddningar jag gör, alltså. Henrik Lundqvist himself. Men! Ja, men det ser ju ut som en bra start. 3-0 efter första perioden. Jag tror vi hinner med en period till innan det här klippet är slut, va? Eller skulle jag kanske hinna med hela matchen på en del? Ja, jag tror att max går i 15 minuter om inte man har... Nej! 3-1. Det var den där smala gubben, va? Det här får jag inte tappa nu. Det här är ju ett roligt spel, tycker jag. Men ja, 4-1. Det är inte det roligaste Nintendo-spelet. Det finns ett annat roligare, Blades of Steel också. Har inte det på hårdisken här nu, men
Annars finns det klipp på YouTube. Andra som spelar det spelet. Det är ett spel som jag borde testa faktiskt. Det har jag väldigt goda minnen av. Icing där. Bara släpp pucken över domaren. Jag vet inte om det syns här på klippen nu, men ibland så faktiskt hackar det till på något väldigt konstigt sätt. Det där med hackar till, men det kanske inte syns här. Igår när jag spelade Zelda på den här datorn så hackade det. Jag vet inte riktigt vad, men jag fick avinställa en massa program. Vi får se om det fixar sig, men efter ett tag så gjorde det ändå. Zelda är nog ingenting ni kommer att kunna vänta någon let's play på. Inte i alla fall som kommer att slutföras. Inte de två första jag... inte kommit så långt på dem. När jag spelar. Det är lite lättare med kanske spotspel och... spel som man bara går från vänster till höger på hela tiden liksom. Som Super Mario och sånt. Se om vi kan få till en fight här nu. Jag vet inte om alla kan ha... Alla går nog inte med. Jag tror man nästan måste ha samma typ av gubbe. Kom igen, håll i. Håll i matchen nu. Nu här. Nej, det var kanske ingen fight, men åh, jag kommer inte ihåg. Jag tycker jag höll på väldigt länge ändå. Annars finns det så att det blir som ett helt slagsmål av hela laget. Oh. Igår så testade jag att köra en PlayStation 2-emulator. På datorn då. Men jag vet inte riktigt. Jag fick inte riktigt att funka. För det var faktiskt meningen att jag skulle testa. Så i så fall skulle man kunna köra en Let's Play på PlayStation 2-spel också. Jag har PlayStation 1 emulat och sånt. Så jag har inte så många bra spel, men NHL bara. Några mer har jag nog kanske. Tintin har jag. Tintin Destination Adventure tror jag. Ja. Sen tror jag inte jag har med. Nej. Skulle vara roligt också att få göra lite Let's Plays på Xbox 360, men jag har inte såna grejer så jag kan spela in. Jag kollar det igår. Massa av klipp och sånt. Men om det är någon som vet någon billig lösning eller någonting, eller ja, vad man kan få tag på såna grejer, så skriv gärna. Så kan ni ju gärna få se lite Let's Plays på någonting annat också. På lite TV. Vad heter det? Xbox 360. Alltså Kanada skjuter febrilt här. Nu är detta tredje perioden, va? Jag tror detta klippet kommer att bli en aning större än vad det brukar bli. Jag brukar ju köra 10 minuter. Det går 15 minuter max på YouTube. Så jag tror att det kommer att bli så här, att det blir en enda del som blir lite större än 10 minuter. Kanada pressar in nästan puckarna. Men de spelar i alla fall inte fult som de gjorde i junior-VM-finalen för några år sedan. De åkte på Sveriges målvakt. Tre gånger någonting under den matchen. Ah, ja. 4-2 då. De har 2,5 minuter på sig att kunna hinna ändra detta. Frågan är, gör de det? Eller ska jag spela bra där? 5-2. Vad glad jag blev. Jag vet inte. Usch, det känns som att jag bara sitter här och svamlar.
Det var ett tag sedan jag gjorde detta. Spelade in och pratade samtidigt. Jo, men den här nya datorn som jag pratade om. Den är bättre än den bärbara då som jag kör just nu faktiskt med. Och på den så kan jag köra Minecraft. Och det är inte omöjligt att jag faktiskt börjar igång med en Let's Play Minecraft. Om det finns intresse. Om inte annat så startar jag en i alla fall. Jag får inte så mycket feedback så att... Men jag vill ha feedback. Men det kommer jag att ta tid till någon annan dag. Inte idag. Då kan vi konstatera att Sverige vinner med 5-2 i VM-finalen. Och att vi säger tack och adjö ifrån denna Let's Play. Let's Play Ice Hockey. Hej då.